Tjenare! Fredrik här igen från Coolcard. Vi har precis fått hem de senaste tinsen, Summer Tins. Tapubolu ska vi öppna. Finns en variant till, jag tror det är Tapkoko. Kostar 229 kronor. Går att köpa dem om paret. Och då blir de lite billigare. Klassiska designen på tinsen. Det är ju fyra pack. Vilka pack det är vet jag faktiskt inte. Det ska bli intressant att se nu när vi öppnar. Där har vi den utan plasten. Ska vi öppna den här. Så. Nu lägger vi plåten där borta. Där har vi kodkortet också. Tinnen. Vi ska se hur vi lättast får upp den här. Det brukar vara så att de ligger lite lösare de här än i boxarna. Så. Där har vi Tapubulu. De här häftigare korten, GX-korten, EX-kort, sådana kort man vill vara lite rädd om, föreslår jag ju att man slivar på en gång. Jag använder även toploader för att kunna frakta dem säkert, och speciellt om man ska skicka dem någonstans. Tillbehör som sånt här finns ju självklart på hemsidan också. Som sagt var, då ska vi se vilka pack vi får då. Först har vi en Sun Moon Guardian Rising. Ytterligare en Sun Moon Guardian Rising. En Evolution. Och en Steam Siege. Det verkar vara den mixen de kör just nu. Så Steam Siege, Evolution och två Guardian Rising. Vi tar dem i kronologisk ordning. Äldst är ju Steam Siege. Se vad vi kan få här då. Mantin, Klink. Nike. Ingus. Nidaron. En Reverse Holo. Och Bisharp. Telflame. Advent, Clang och Captivated Pokepuff. Ja, det var det packet. Där har vi kodkortet också, självklart. Lägger vi dem där. Vi ser, då tar vi Evolutions. Fogwag, Diglett. Seal, Gandron, Sandscrew i reverse och en, oj då, coolt, Slowbro. Slowbro EX. Så ett EX i detta packet. Slivar vi den också, självklart. Stoppar den i en toploader när vi är klara med videon. Lägger vi den där uppe. Vi ser två pack kvar. Två stycken Sun and Moon Guardian Rising. Castform, Nosepass, Snorunt. Lashfinder. Ingen GX i dem. Man kan inte ha tur varenda gång. Det är bara, det är väldigt roligt att dra dem när man har tur. Geodude. Glengar. Bellsprout. Cottony. Sandscrew.
Salazzle. De är snygga som tusan de här. Reversen på de här är... Det är nice. Tarantor. Med i... Blistern till... Guardian Rising här för mig. Så. Och kodkortet. Så fyra pack. Och... Det här... Förnämliga GX-kortet är det vad man får. Och mixen just i den här, jag tror att det skulle vara så, är då en Steam Siege, en Evolution och en... Och två stycken Sun and Moon Guardian Rising. Så! Tack för att ni tittade. Länk kommer finnas i beskrivningen till video. Ha det bra så hörs vi. Hej!